On est mettre là dans le là dans. Wow, wow. On est mettre là dans le là dans. Wow, wow. Ah, jättekul. Alors que là. Oh ben. Oh. Oh. Jag står på balkong. Han står på balkong. Han står på balkong. Vänster, vänster, vänster. Alltså. Alltså gå och lägg dig snick. Ditt andra vänster. Ditt andra höger. Vänster! Vi lägger bara flash här som vi tränar på. Här kommer vi smälla upp i luften. Nice, en av dem. En. Håll vapen på det ska jag säga. Hoppa rampen. Han... Jag studsar inte, vad fan? Jag studsar inte! Vad tänkte du? Ja, men fan, jag tänkte inte alls. Jag studsar inte! Wow, det hör två steg. Ja, vi har det här. Du är ingen defkit. Ja, jag vet fan. Skjut dem bara! Båda? Det är, ja. Det är inte en timer, så det är... Han såg det nu! Jag kommer missa. Bara ute defa. Han vet på det här. Din va? Gå defa. Skjut nu! Alla där va? Ja, två dog. Vad gör du? Det är barn 7. Svårt att se. Let's go! Oh, what? Öppen! Oh, what? Jävla först, nej, men Q, kan ni inne på traktorn? Nej, den är till höger, vänster med. Oh, för helvete! Nej. Åh. Åh. No scope. Det var tjena in på B. Fan, spik. Så kan du nära dig. Här har jag direkt jag. Kanske. Fick en. Ja. Åh, dubbel. Kör han. Så. Kör nu. Ja, driver du? Jävla fitta, han pushar mig. Han är bakom lådan. Ta honom bakom lådan. Fly bakom lådan. Det går ju inte att träffa på dig, server. Ja, vad är han nu? Stepp in i sig. Han är väl. Oh, what? What? Vad i hel? Okej, sköta. Ta far i mig. Har vi fel i den jävla knäcken? Sorry. Oh, what? What? Han är i där. Oh, mitt... tjockaste killen är... Döda, många smiler.
the metal through the right. Through the metal through the upper. Through the metal through the right.